Och så var det ihop med de här så skulle propellerna starta. Jaha. Och så över hälften. Gör du någonting eller? Nej, Ingenting? ingenting. Look, no hands. I blåsten. En känslig på... Jag som skakar på tummen. Alltså. Oj. Det står det där som han gjorde då. Han kommer från vänster och går in till höger och släpper knappen. Och så släpper jag. Så stannar han. Lite grann åt andra hållet då. Men nu prövar han Attitude då. Då ska han fara iväg med vinden. Attitude, så driftar han, ja. Så på GPS igen. Om du slår av sändaren nu så han landa här då? Ja, den måste vara 10 meter ifrån. Okej. Och då går han upp till 30 meter först. Kan vi vänta en gång till i alla fall. Ja. Så var det landning, så man bara tar ner så att den börjar descenda så låter den vara. Är det en knapp för det också eller? Nej då. Den ska stanna efter 3 sekunder. Ja. Ja, verkar fungera. Suveränt.